Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen. Och med mig har jag Vambocha. Hallå. Eller Vambo. Vambocha, Vambo, vilket så. En bra tratt av många namn. Ja, jag började läsa igenom den manualen nu. Ja. Lite ont i magen. Ja, nu glömde jag vad spelet heter. Keep talking, no one dies, tror jag. Ja, vi ska desarmera bomber. Nobody explodes. Jag kanske var lite abrupt där. Nobody dies. Nobody dies. Som det står här på skärmen så det här är ett local multiplayer game. Det vill säga att det behövs bara en dator. Det går ut på att vi ska desarmera en bomb. Och just, det är jag som ska desarmera bomben. Men jag vet inte hur jag ska göra utan Vambo sitter hemma hos sig med en manual. Så det är lite, du är skolfröknen som har hittat en bomb och jag är proffset som du har ringt till. Ja, ungefär. Är det bombhotline? Ja, exakt. Här. Skype bombhotline, det var bort så här. Vad kan jag hjälpa till med? Vambos bombhotline. Då ska vi se. Your friendly expert guide, use bomb the expert, bla bla bla. The diffuser are not allowed to look at the manual. Så den har jag inte framme. Nej, och jag har bara manualen på min sida. Jag har en hemsida här som jag sitter och kollar på. Exakt. Bara 23 sidor papper. Och du får inte se på skärmen, och det kan du inte göra för du är inte här hos mig. Nej. Jag sitter i Borlänge, vet du. Du sitter i Borlänge. Så, och där kan du hitta manualen. Då ska vi se. Jag startade nyss och såg att du ska ha en kod i alla fall här. Ja. Replication code. Då är det 241. 241. Submit. Yes. Okej. Okay. Och det är då Diffusal Manual version 1. Ja. Ja, nu ska jag gå igenom kontrollerna här bara. Och här har jag en bomb. Jag kan ta upp den. Och då är det igång? Nej, utan nu är det bara tutorial. Ja. Jag blir lite stressad här. Oj, en ny bomb. Press the button. Press. Så. Och ska jag rotera bomben här. Jättefint. Och sätter vi tillbaka den på tutorialen. Eller vad säger jag, på bordet. Så där du. Huh. Är du redo? Ja, det är jag. Men alltså... Är du nervös? Jag vet ju lite vad som kommer att ske här. För som sagt, vi kanske ska visa att min skärm också kanske var roligt. För, alltså, det är många här. Alltså, ja. Det är jättemånga. Nu ska jag ta ett kapitel här. Jag har en bok som heter Bombs. Så jag förklarar för dig också vad jag ser. Och det är då den första bomben. Kan jag stänga av musiken på något jädra vänster? Här hade vi nu ska se options. Sound. Music volume. Tack så mycket. Så. Back. Och det finns även till Oculus Rift det här så att man kan se det i. Oh, det kan vara ganska grymt det. Mm, det tror jag. Men jag tar bomb så här och då heter kapitlet The First Bomb. First Bomb. Så här borde inte vara några problem. Nej. Everybody has to start somewhere. Let's just hope it doesn't die there too. Make sure your experts have the manual and are ready to help. Jag är redo. Bomben är på 5 minuter innan det smäller. 3 moduler ska vi fixa ordning och sen 3 strikes and we're out. Så att om jag gör fel så smäller det. Yes, du har 3 chanser på dig och 3 olika moduler. Ja. Yes. Är du redo? Yes. Då trycker vi på start. Du får bara välja en modul direkt, som sagt. Mm. För jag har ju papper för massa olika moduler här. Yes. Fjantigt att vara nervös. Okej, det är ett mörkt rum. Jättemörkt. Jättemörkt rum. Jag tar först rum. Oj, nej, okej. Första modulen, det är symboler. Symboler, är det så massa knappar? Ja, alltså, ja, jag har 4 stycken knappar. Ja, just det, ja. Och det är stjärna, en typ ljusstake, C och en orm. Åh, herregud. Jag ser ett C, eller vänta lite nu. Only one column below has 4 symbols from the keypad. Press the 4 buttons in order the pair of symbols. Okej, vad sa du? Hade du en orm? Stjärna, ljusstake, C, orm. Ljusstake? Ja, men det ser ut som en sån här judisk ljusstake. C, C i alla fall. Ja, judisk, men prick i. Ja, exakt, ja. Och sen... ljusstake där, okej, okay, ja. Uh-huh. Och sen hade du en... Det ser ut som en orm, den trea med en tv-antenn. Och en svans. Nu har det gått 1 minut snart. Oh my god, trevligt. Det var inte någon svans. Jag vet inte. Det ser jag tar det ju, men alltså, okej. Okay. Press the 4 button in order and pair from top to bottom. Aha, from top to bottom, okej. Okay. Är det de 3 alltså? 4. Första är stjärna. Ta stjärna. Aha, okej. Okay, ja, men då trycker du C1, ljusstaken. C, ljusstaken. Ja, och sen ormgrejen. Nej, det var fel. C var fel. Var C fel? Ja. Press the 4 button order appear from the top to bottom within that column.
Okej, okay. Trean du snackar om, är det alltså den har två antenner och den har en svans? Ja, exakt. Och en helt vanlig stjärna, svart stjärna? Ja. Nej, jag är lite rädd att jag är för dålig för det här. Only one column below has all four symbols. Jaha. Okej, förlåt. Okej, ljusstake. Ljusstake, yes, rätt. C. Ormen, stjärna. Ormen, stjärna, yes. Första klar. Sen har vi sladdar. Ja. Det är gul, vit. Hur många är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sex stycken, då läser reglerna. If there are no yellow wires and the last digit of the serial number is odd, cut the third wire. Ja, fast det är två gula. Otherwise, if there are exactly one yellow, det är det inte heller. Nej. Otherwise, if there are no reds, cut the last wire. Den sista vajern då. Är det röden? Den är inte röd. Det finns inga röda. Okej, otherwise, if there are no red, cut the last wire. Så sista då. Korrekt. Yes! Sen har en stor knapp som det står detonate på. Blå. En stor knapp med detonate. Det känns jättedumt att trycka på den, men det är vad jag kan göra. Ja, vänta lite, jag måste kolla här. Nej, jag har ingen sån här. Jag har ett serienummer här, hjälper dig då. Alltså, kolla. Här har vi, här. See appendix A för indicate identification reference. See appendix B for battery identification reference. You might think their button telling you to press it's pretty straightforward, but that's kind of thinking that gets people exploded. Jag har batterier där bak. Har du batterier? Ja. Och så står det Bob. Du får stressa lite nu, nu är det 1.30 kvar. Jag vet inte, jag har inga appendix här. Det är jag som sprängs ju. Sen är det någonting med CLR. Ett serienummer. Ska jag trycka på den här detonate? If the button is blue and the button say abort, hold the button and refer to release the hell. Jag förstår detonate. If there are more than one battery on the bomb and the button says detonate, press and immediately release the button. Okej. Okay. Complete! En minut kvar. Yes! Jag vill testa det här jag också. Nästa gång så kommer Vambo vara den som tar och bombar sig. Oh my god. Gud vad svårt det var. Hur mycket tid var det kvar då? Det var en minut. Alltså, det är helt... Exakt en minut. Jag är så varm i hela ansiktet. Då kör vi continue här då. Ska vi fortsätta nästa bomb då? Yes, då ska vi se. Då är det Something Old, Something New. Section 2 heter den. Då kör vi igång. 5 minuter, 3 moduler, 3 strikes. Yes. When did a familiar bomb become comforting? No matter, this bomb will only be half comforting. Okej. Okay. Vi kör igång. Och... jag ryser. Ja, nu ska vi ha mer än en minut kvar när vi är klara. Och lampan tänds där. Okej, okay, första delen. Ja. Det är ett sånt där, du vet, heter det inte stroboskop? Du vet sån här digit el som man mäter el med. Oscilloskop. Oscilloskop, exakt. Men etta i. Och sen så är det 4 siffror. Ja, ja. Ja, just det där. Vilket etta i där? Etta i där, ja. Och sen så är det 3, 4, 1, 2. Okej. Okay. Knapp nummer 2. Andra knappen alltså. Alltså fyran då. Det är 3, 4, 1, 2. 3, 4, 1, 2. Ja, fyran exakt. Ja. Rätt. Nu står den 4 i... Vi ska trycka fyrans knapp. Den knappen som det står en 4 på. Det står en 4 i här nu. Står det 4 där inne alltså? Ja. För det var rätt, det var rätt. Okej, okay, så nu ska vi trycka på samma position. Alltså samma grej alltså. Okej, okay, när det står en 4 i. Ja. Ja, det var korrekt. Vad står det nu där i då? 2. Press the button with the same label as you press in stage 1. Alltså den siffran som var alltså på första... Alltså 4 helt enkelt. Ja, är det där? Ja, det var det väl det. Ja, complete. Är klar? Ja, nej, 2. Det är 5 steg. Nu står den 2 i. Ja, nu ska du träcka den första knappens position. Alltså, vänta nu. Press the button in the first position. Ja, det är första positionen. Okej, okay, då trycker jag på 3 här. Det är korrekt. Och vad blev det då? 3 uppe där. Nu ska vi se. Nu är den 4 igen. Ja, du ska press the button with the same label you press in stage 3. Alltså nummer 3. Det är alltså, nej, vänta. Det var inte den. Det är stage 4 förra gången. Den innan. Den innan? Vad fan var det? Var 4, va? För 4. Det tror jag. Ja, jag trycker. Det är korrekt. Yes! Vilken yes, jävla okej. Okay. Jag nu kan vi ska panna och papper, ja. Nu har vi symboler igen.
Japp. Ja, först är det typ en skärt eller en upp och nervänd trea, eller vad man ska säga. Upp och nervänd trea eller en skärt, nu ska vi se. Med ett öga i. Det, vad ska vi säga, ah. Näsa kan det vara också. Ja, just det, ja. Ja, sen är det ett X med ett streck igenom. Eller så är det, man kan säga att det är två K ja, som ja, sitter förstår, ihop. Två K, ja. Mm. Som sitter ihop. Sen är det copyright-tecken. Japp. Genomskinlig stjärna eller vit stjärna. Ja, just det. Ja. Copyright-tecken, stjärten, konstiga kona och stjärnan. Helt korrekt. Sen har jag en röd knapp som det står detonate på. Jag ska hitta knappen ändå. Knappen. Okej. Okay. Har du, hur många batterier har du? Vi ska på se. Hela... vi ska hitta batterijävlarna. Det är ett stort batteri. If there is more than one battery on the bomb, says, tryck på den bara och släpp direkt. Fel. ett stort batteri. Ett stort batteri. If the button is yellow, if the button is red. Nej. Jo, vilken färg är det? Röd. Och, med detonate. Ja. If none of the above apply, hold the button and refer to releasing a held button. Ska jag bara hålla in den? Vänta lite. If N40. You start to hold the button down, a color strip will light up in the right side of the module. Ja. Based on its color, you must release the button at a specific point. Vilken färg är den? Röd. Any other color. Release the countdown timer has one in any position. Så att jag, så fort en etta ska jag hålla in den? Då ska du släppa den. Okej. Okay. Så, yes, okej. Okay. 0-1-15. Den där var lite mer komplicerad. Klarar vi den? Ja, vi klarar. Ah, fan. Alltså, jag måste säga att den där med vad heter det, ordningen, det heter det steg 1, steg 2, steg 3, ja. Alltså, den var ju svår. Den, jag tror, jag menar, nu har vi bara tre moduler. Så att, jag tror det kommer bli ganska svettigt när det är typ sex moduler. Ja, jag har ju sett det där när de har kört någon sån här riktig proffsvända på det här. Då mår man ju dåligt alltså. Ja, ska vi köra en till eller? Vill du testa byta? Vi kör en till, ska vi se. Double Your Money heter den. Det är sex moduler nu. Va? Ja. På fem minuter? Ja. Så att nu måste vi vara effektiva. Nu kör vi igång. Fan vad bra vi är ändå som inte har dött än. Ja, jag är imponerad. Okej, klockan är 21.20. Det är mörkt i rummet och en lampa tänds. Nu ska vi se. Arrivan Pushas hotline för bomb defusal. Åh, jävlar. Vi börjar här. Det är två stycken, eller vi börjar, det är wires. Mm. Fyra stycken. Ja. If there is more than one red wire and the last digit serial number is odd. Stämmer det? Det är fyra stycken. Serial number. Serial number är even. Okej. Okay. Otherwise if the last wire is yellow and there are no red wires. Den är inte gul. If there is exactly one blue wire. Det är inga blå. If there is more than one yellow wire. Det är inga gula. Nummer två skulle du skära. Korrekt. Oh, sen har vi tre wires. Ja. Svart, röd, vit. Svart, röd, vit. If the last wire is white, cut the last wire. Okej. Okay. Korrekt. Sen har vi då en röd knapp med detonate. Är det samma instruktion för den som tidigare? Hur var det förut? Var det en röd knapp? Nej, det hade med batteriet att göra. Det är samma antal batterier. Är det en batteri eller? Ett batteri, ja. Ja, håll in den och säg vilken färg det blir. Gul. När det finns en femma i nedräkningen. Ska vi släppa. Nu blev det blå. Den ändrar ju färg, fanskapet. Blev den blå när du tryckte ner den, eller vadå? Nej, den blev ju annan färg. Blå. Den är inte klar alltså. Vänta, om vi gör så här nu då. Nu är den blå. Ja. Men vad ska jag släppa på? Vadå? Fyra. Fyra. C, 7, 6, 5, 4. Nej, den sprängdes. Dog du? Jag dog. Vi är här på Van Bortjas bombkonsulten. Vi ger inga garantier. Nej, det är tydligt här. Jag fattar inte. Vi måste ha sett förbi någonting där. Ja, kära tittare. Är det någonting ni vill se mer av så fan, jag är helt skakig. Det är läskigt det här. Lämna gärna en kommentar och tryck en tumme upp.
och prenumerera om ni inte redan gör det, så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Hej, hej! Hej, hej! Vad var det där för paus? Konstpaus i 20 sekunder. Ja, men det...